grytan. Det vill alla ha. Dopp i grytan får dig att må bra. Varje kväll är det något på gång. Varje kväll spelas en annan sång. Kom ut ur garderoben! Det är ju för fan så en gay fredag idag! För det är ju för dig, det är för mig, det är ju skönt att vara gay, okej? Det är för dig, det är för mig, det är ju skönt att vara gay, okej? Det är för dig, det är för mig, det är ju skönt att vara gay, okej? Jag är här och välkomna till kalenderkvällen idag! Dopp i grytan, det är gay fredag, gayflaggan är på topp, va? Så att då kör vi! Precis, och nu ska vi titta på en kort film som heter Two Gays and a Kitchen. Varsågoda! Two Gays and a Kitchen. Hur går det? Jag får inte upp den här. Men flytta på det. Men vad har vi där i drinken, älskling? Sprit och juice. Ja, men ingen lime. Ja, men ta det då, bögjävel. Okej, gubben. Ja, det var en rolig film det där och det härliga karar där i köket kan man säga. Och vi ska ju då träffa på våra allas favoritgay, va? Min syster för övrigt, JQ, så varsågoda. Vet ni varför stor Anders har så stora fötter? För att han har en så stor klocka. Hej och välkomna till veckans avsnitt av Flatnytt. Den här veckan tänkte jag prata om skillnaden mellan heterosexuella och homosexuella. Den enda skillnaden egentligen är att heterosexuella personer, de vill ha sex, väldigt umgänge. Sex, väldigt. Fan! Nu blir jag lite... Vet ni varför homosexuella har sexuellt umgänge med varandra? Ingen vet faktiskt. Ja. Ja. Vet ni varför stor Anders har så stora fötter? För att han har så stor klocka. Hej och välkomna till veckans avsnitt av Flatnytt. Den här gången... Kameran rullar. Go again. 3, 2, 1, kör. Hej och välkomna till veckans avsnitt av Flatnytt. Den här veckan hade vi tänkt att prata lite om, eller det var väl jag som hade tänkt att prata om, skillnaden mellan heterosexuella och homosexuella. Den skillnaden är väl att heterosexuella... Det är lite irriterande för jag ser Petra då. Vet ni varför stor Anders har så stora fötter? För att Petra... Vet ni varför stor Anders har så stora fötter? För att jag inte kan prata. Vet ni varför stor Anders har så stora fötter? För att han har så stor klocka.
Hej och välkomna till Flatnytt. Den här veckan tänkte vi prata om skillnaden mellan svarta och gråa katter. Vet ni varför stora Anders har så stora fötter? För att hon har så stor klocka. Hej och välkomna till veckans avsnitt av Flatnytt. Den här veckan tänkte jag prata lite om skillnaden mellan heterosexuella och homosexuella. Skillnaden är den att heterosexuella vill bara ha sexuellt ingå. Fan! Hej och välkomna till denna veckas avsnitt av Flatnytt. Den här veckan tänkte jag prata om lite om skillnaden mellan homosexuella och heterosexuella. Heterosexuella personer. Det är inte lika mycket vin som homosexuella personer. Eller det som är problemet i den här. 3, 2, 1, go! Men varför stora Anders har så stora fötter? För att han har så stor klocka. Hej och välkomna till veckans avsnitt av Flatnytt. Den här veckan tänkte jag berätta skillnaden mellan heterosexuella och homosexuella. Och skillnaden är den att heterosexuella vill ingå sexuellt umgänge med personer av motsatt kön. Det var ju hur bra som helst där, så pajar du till allting. Paus. Ja, det var IQ, en härlig person. Nu kommer en till kortfilm, nämligen Officeren. Varsågoda. Omutlig. Omutlig? Vad menar du? Jag har försökt allt. Officeren vägrar att ge med sig. Jag anställde dig för all din list. Du ska kunna lösa sådana här. Vad tänker du göra? Jag vet inte. Va? Vad sa du? Jag vet inte. Vet inte? Idiot! Du är fullkomligt inkompetent, imbecill! Du är som en hösnuva i december, du är som redaktionellt dum i huvudet! Men du då? Jag? Jag då? Vad menar du med jag? Du är som en tillknämt spekulant på ett kondis. Vad inseminerar du? Du luktar som ett jävla elevråd. Jag? Men du då? Du luktar som en elementärskola fylld med gamla använda kondomer. Det kan du göra själv. Ja, kan jag, men det gör jag inte. Jo, det gör du faktiskt. Nej. Jo, det gör du. Dra åt helvete, fy fan! Ja, det var en skön film det med, va? Konstigt slut kanske, men ja, det var allt för oss idag och ut på gayklubbarna nu och festa loss för Perskan, det ska jag göra. Hej på er!